Ja, är det första gången som du är här? Nej, det är inte. Jag bor ju här i Uppland, så jag har varit ganska mycket med min familj och så. Du då? Nej, jag har ju varit här flera gånger, faktiskt när jag var liten också. Okej. Okay. Min farmor och farfar, vi åkte ofta hit. Ja. Tittade in näckrosor här. Oj. Ja, det är vackert. Alltså, det är ju så romantiskt det här stället. Ja, visst. Hej, jag heter Paula Tärnström och jag befinner mig i Lövstabruk i norra Uppland i ett grönskande Roslagen. Och bredvid mig här står Rickard Sörman som är docent i romanska språk och du har varit lektor i franska. Yes. Men du är en av initiativtagarna till den nya svenska kulturstiftelsen. Ja. Vad är det? Det ska bli en stiftelse, en fond som ska dela ut stipendier, priser, projektanslag till kulturutövare, kanske även till forskare och lärare, som i sin verksamhet på olika sätt bidrar till att stärka den svenska kulturens och det svenska språkets ställning i Sverige. Mm-hmm. Men behövs det? Vad är bakgrunden till det? Ja, bakgrunden är för det första globaliseringen och det faktum att många av våra ungdomar tillbringar mycket tid på internet, framför YouTube, att de inte har så mycket kontakt med svensk kultur. Sen handlar det också om de demografiska förändringarna, det vill säga befolkningssammansättningen i Sverige och hur de förändras snabbt. Idag så säger man att vi har cirka en fjärdedel, 25%, människor med utländsk bakgrund bland svenska medborgare. Och det har ju ökat fort på senare år. Men sen finns det en sak till som jag tycker man kan nämna, och det är det att vi svenskar har en ganska timid, ett timid förhållande till vår kultur och till vår identitet. Alltså, vi är inte så utåtriktade, vi har inget behov av att gå ut på gator och torg och visa upp oss. Vi firar nationaldagen med viss tvekan, lite pinsamt så där kanske. Vi är faktiskt, ur vissa aspekter, vi har en lite udda och utsatt kultur. Och allt det här sammantaget gör att vi är några stycken som tycker att det behövs göras någonting för att stärka den svenska kulturen. Men tror du att det finns en risk att den ska försvinna? Försvinna är ett starkt ord, men vi kan väl se det som så att det är upp till oss att se till att det inte gör det. Men är inte det den svenska kulturpolitikens uppgift att se till att den finns kvar? Jo, man kan ju tycka att det borde vara den. Läser man de nationella kulturpolitiska målen som regering och riksdag har fastställt, så ser man att det står ingenting, i alla fall inte av vad jag har sett, om den specifikt svenska kulturen. Och det är likadant när det kommer till kulturarvspolitiken. Det vill säga frågan om hur vi ska ta hand om vårt kulturarv, hur det ska aktualiseras och förnyas. Det står ingenting om det specifikt svenska, det svenska kulturarvet. Utan det kan handla om ett internationellt kulturarv eller om invandrarnas kulturarv. Och i det läget, när vi har en regering och en riksdag som inte tar sitt ansvar, då tycker jag att vi vanliga svenskar i civilsamhället måste försöka ta vårat ansvar och se till att svensk kultur, svensk identitet fortsätter att existera. Jag måste säga det här med kulturpolitiken, för att jag har ett ganska kraftfullt exempel. Okay. Och det är Bergmangårdarna på Fårö. Ja, men de höll ju på att gå förlorade på grund av att den svenska staten inte kunde se värdet av att bevara det bergmanska kulturarvet. Mm. Och det är ju alltså en filmkonst som gestaltar vårt inre liv och vårt svenska psyke. Så att allt där skulle gå på auktion, men då kom den norrman in och köpte upp alltihop och räddade gårdarna. Okay. Så nu finns de kvar och nu kommer det filmfolk från hela världen och besöker gårdarna och tar del av den här kulturarvet. Ja, just det. Det hade varit väldigt tråkigt om det hade gått förlorat. Ja, verkligen. Alltså. Och jag tycker att man ska tänka så här, att bildandet av Svenska Kulturstiftelsen, det är ett litet men kanske symboliskt viktigt bidrag till ett större arbete som måste komma till och som handlar om att vi i Sverige ska stärka vår integritet, alltså vår självkänsla. Det ska bli okej, som vår statsminister skulle ha sagt, det vill säga det ska vara moraliskt legitimt att vilja se ett Sverige
ett framtida Sverige där svensk kultur och det svenska språket har en ledande ställning. Alltså jag tänker på det här med kultur och identitet som du är inne lite på också. Visst. Oh, ja. Att kulturen är ju väldigt mycket ett lands identitet. Mm. Och om man inte har en egen kultur i ett land, då blir man ju identitetslös. Ja, visst. Det är ju som att jag inte... Alltså kulturen är ju min själ, mitt hjärta. Ja, visst. Ett land utan en egen kultur, det blir ju själlöst. Ja, visst. Hjärtlöst. Mm. Rickard, ja? Vad är svensk kultur? Ja, vad är svensk kultur? Vad säger du, Paula? Ja, jag tänker att man kanske får syn på det svenska som bäst när man inte är i Sverige. Ja. Mm. Men för mig så är svensk kultur, ja, men det är ju jag. Det är ju det som finns inne i mig. Mm. Det som mina föräldrar har lämnat i arv till mig. Alltså, mitt farsarv och mitt morsarv. Ja, det är som mamma har berättat sagor för mig när jag var liten. Hon läste Selma Lagerlöf och hon talade om hur fattigt det har varit i Sverige. Mm. Mm. Att det faktiskt inte var särskilt länge sedan som vi svalt svenska folket. Mm. Och att det var då när vi införde barnbegränsning, det var då som vi fick vårt välstånd. Mamma tjatar om det hela tiden. Och pappa, han pratar ju om det här att man ska vara en hedersman, en bra karl, heder sig själv, man ska vara självständig. Jajamän. Och det gäller ju kvinnor också. Mm. Vi är ju självständiga. Ja, visst. Och det här med jämställdheten och så också. Ja, det kommer ju ur det. Ja, visst. Och sen hur vi behandlar varandra. Mm. Och hur vi behandlar våra djur, att vi är väldigt snälla och kärleksfulla mot våra husdjur. Allt det här tänker jag är svenskt, men sen är det liksom det i naturen också. Mm. Som träden, marken, bebyggelsen, allt det här vi har omkring oss, det är ju liksom det svenska. Ja, just. Ja, men det är jätteviktigt det du säger och det är intressant när du pratar om din mamma och din pappa, för det är ju så att av våra föräldrar så får vi ju, vi får livet liksom, vi får leva, vi får den här existensen. Men vi får också en kultur, vi får ett sammanhang, vi får ett språk. Vi föds in i en historia som vi blir en del av och som vi kan vila i. Och när man idag pratar om kulturens uppgift och kulturens funktion så pratar man ofta om det här att vi ska lära oss så mycket av kulturen. Vi ska se saker och ting i nya perspektiv. Men vi kan inte bara gå omkring och lära oss saker hela tiden. Vi orkar inte se allting med kritiska ögon. Utan vi måste också få vila. Mm. Vi måste få komma hem. Vi måste få känna att allt är som det ska. Vi måste få känna igen oss. Och där har även kulturen en mycket viktig roll att spela. Mm. Ur alla de här aspekterna som du nämner. Alltså hur vi är. Men även alltså, dofter, musik, saker och ting som vi upplevt när vi var små. Allt det här är en del av någonting som vi kan känna oss hemma i, av vår identitet. Och det här är jätteviktigt. Känner du hur du doftar här? Ja, visst då. Jag var ju här när jag var liten, så ja, det kanske är den där doften, jag känner igen den. Ja, men det här med att det verkar vara en trend att man ska klä av svenskar vår identitet. Ja. Ja, men det här som SAS-reklamen antydde, att vi svenskar inte har någon identitet. Mm. Det är ju som att säga, Paula, du har ingen identitet. Mm. Du är ingen. Nej. Det är ju det värsta man kan göra mot en människa. Ta hennes kultur och säga att den inte finns. Nej. Fråga kurderna. Ja, eller samerna. Ja, visst. Alltså, det är ju då vaknar ju den här motståndsidentiteten. Ja, visst. Men där du nämnde om demografin, att den förändras väldigt snabbt. Ja. Jag tänker att om 50 år, då är vi antagligen i minoritet. Ja, så kan då kanske det är så att den svenska kulturen försvinner. Ja. Och det är därför som vi nu ska starta den svenska kulturstiftelsen. Mm. För att göra motstånd och för att visa att vi finns och att vi tänker finnas.
Rickard, kultur är ju också en väldigt personlig sak. Ja, det är det. Alla vi svenskar har ju vår egen bild av vår svenska kultur. Sverige är ett gammalt land. Vi har funnits som statsbildning i 1000 år. Och det är ett geografiskt utsträckt land med olika dialekter och olika traditioner. Och vi har alla vår egen bild av vad vår svenska kultur är för någonting. Mm. Min bild är allt som finns i skogen. Okay. Alla tomtar och troll och skogsråt och älvorna som dansar. Mm. Ser du dem? Ja, visst. Oh, ja. Det är för att vi är svenskar som vi vet precis vad det handlar om. Mm. Och det här som är unikt för vår kultur, jag tänker att det är så viktigt att vi behåller det. För det är ju det som gör oss intressanta för andra. Ja, det är ju det som gör oss spännande. Det är det de kommer hit för att se om de besöker Sverige. Och Elsa Beskow och John Bauer, det är ju också konstnärer då, som har satt de här bilderna i mitt huvud. Ja, visst. På hur de här varelserna ser ut. Mm. Och du, hur är det för dig? Ja, min bild av svensk kultur, det är... Alltså man säger så här att svensk kultur för många, det är en borgerlig svensk kultur. Det är det man ofta tänker på. Den här kulturen som kom under nationalromantiken och som finns på Skansen. Och det är en viktig bild. Det är en absolut rättvis bild av svensk kultur. Men det finns också andra aspekter. Och jag tänker själv, med tanke på min bakgrund och med tanke på mina föräldrar och speciellt min pappa, så tänker jag på våra svenska arbetarförfattare. Vi hade alltså en ganska unik generation av självlärda, framstående svenska författare som kom under 1920- och 30-talen. Jag tänker på Moa Martinsson, som min pappa tyckte var den bästa av allihop. Harry Martinsson, Ivar Lo-Johansson, Ville Moberg naturligtvis. Och jag tror att för många svenskar så är det här en svensk kultur som är just deras. För de har inga förfäder som har levt i vackra herrgårdar eller i borgerliga salonger. Utan man kommer från enklare förhållanden. Och den här litteraturen, den har gett en litterär gestaltning åt det här andra Sverige. Mm. Jag tänker just det här med gestaltningen som du nämner. Mm. Att film och även tv är ju en väldigt viktig del att gestalta vårt inre liv, vårt svenska psyke, vårt sinnelag. Mm. Och då tänker jag på Karin Mannheimers Svenska hjärtan som gick på Sveriges Television under en 10-årsperiod på 80- och 90-talet. Mm. Och det handlade om familjer som bodde i ett radhusområde. Okay. Medelklassfamiljer i en förort utanför Göteborg. Mm. Och min mamma spelade en av de här karaktärerna, Elisabeth, som var hemmafru och sen började arbeta inom hemtjänsten. Mm. Och alltså hon blev ju folkkär genom den här gestaltningen. För det var någonting i den här svenska hjärtan som rörde, tror jag, vid den svenska folksjälen. Människor kände väl igen någonting kanske? Ja, det tror jag. En annan aspekt av svensk kultur som många, tror jag, identifierar som sin svenska kultur, det är vår framstående visskatt. Och då så tänker jag på Bellman, Evert Taube naturligtvis, Birger Sjöberg, men även samtida sångare, ingen nämnd, ingen glömd. Och det här är ju en litteratur som inte går att översätta direkt, så då blir den ännu mer våran. Mm. Och det är också så att det här är liksom en intressant litteratur på så vis att det är ett intressant och bra framstående konstnärskap, men som också har en folklig tillgänglighet. Vilket gör att Evert Taube till exempel har varit en ingång för många till poesi. Mm. Så att det här är också någonting som jag tror att många identifierar som sin svenska kultur. Mm, när jag åkte bil hit och lyssnade jag på Ted Gärdestad. Okej. Han är ju också tillhör det här svenska, tycker jag. Ja, det står jag. Jag kan alla texterna. Mm. Men alltså, vad som är typiskt svenskt, det är ju också, tror jag, någon som kanske kommer helt utifrån kan få syn på det här nästan tydligare än vad vi själva kan. Ja, visst. Jag tänker på filmregissören Colin Nutley från Storbritannien som gjorde de här filmerna Änglagård. Mm. Han fångade ju verkligen upp någonting svenskt där. Ja. Och även där var det just det att människor kände igen det där. Ja. Det där var på pricken på något sätt. Det här med det här globala, att allting ska bli så globalt, det blir ju tråkigt. Ja, visst. Att alla ska äta samma magnumglass över hela världen. Ja. Men det är så fattigt på något sätt. Ja, visst. Nej, men ska vi ha en global kulturell mångfald, då måste ju även vår originella svenska kultur vara en levande del av den mångfalden. Och den ska finnas i Sverige. Det är vår kultur. Thank you.
Svenska kulturstiftelsen. Hur ska den komma igång? Vi uppmanar nu enskilda svenskar, men också organisationer, föreningar och varför inte politiska partier om de så vill, att stödja oss genom att donera pengar. Man kan testamentera pengar till oss. Vi har ett bankgironummer, vi har ett Swish-nummer. Och är man intresserad av oss kan man gå in på vår hemsida för att skaffa information. Vi kan komma ut och prata om stiftelsen. Man kanske själv vill gå med och engagera sig i arbetet. Det kan vara välkommet. Och ett första konkret mål, och det är en målsättning, inte ett löfte, det är att kunna dela ut ett första stipendium eller pris till nästa sommar. Och vem ska få det här priset? Ja, det får vi se då. Det ska ju vara då en kulturutövare, eventuellt forskare, lärare, vars arbete uppenbarligen bidrar till att stärka den svenska kulturen och det svenska språket och dess ställning i det svenska samhället. Men vi vill ju också berätta att vi ska börja stiftelsens arbete med ett upprop. Mm. Och vi vill att ni, svenska folket, alla ni som tittar, och ni får gärna sprida det vidare, skriver in till oss och berättar och beskriver vad svensk kultur är för just er. Vad ser ni som typiskt svenskt? Och vad tänker ni på när ni hör uttrycket svensk kultur? Det kan vara vardagliga saker som mat, traditioner, dialekter, sätt att tänka, sätt att umgås. Men det kan också vara litteratur, konst, film, teater, sång, dans eller vad som helst. Vi vill att ni skriver in och berättar vad ni ser som typiskt svensk kultur för just er och vad ni älskar med svensk kultur. Och sen ska vi göra en bok av det här, Rickard. Ja, det ska vi göra. Och vi kan väl säga att instruktionerna för hur man bidrar kommer att finnas på hemsidan. Vi ska göra en bok och den ska heta Vår svenska kultur. För det är ju så, Paula, att någonstans så handlar ju allt det här om vår svenska kultur. Det handlar om vår kärlek till vår svenska kultur och vårt beroende av vår svenska kultur. Och det handlar om det faktum att vi är en del av vår svenska kultur och att den är en del av oss. Ja, men vi vill ju inte heller bli något museum, Rickard. Vi vill inte bara vara ett museum. Nej, det ska inte bli ett museum, utan vi tänker att vi ska bidra till en levande, samtida svensk kultur som för oss in i framtiden. Och om vi tänker lite storslaget här, att vår fina gamla svenska kultur är som ett stort ståtligt träd, så är det ju så att för att det här trädet även i framtiden ska kunna blomma och bära frukt, så måste det ha kontakt med sina rötter. Och det måste kunna suga näring ur jorden, ur marken, ur vår tradition och ur vår historia. Det är så det. Det var fint sagt. Ja, tack.